Startgas, ja visst. Nu kommer Möller snart här nu. Hur lätt som helst. Du får ventiler ju. Nej, det är nog bättre att kunna släppa ut det. Så. Det var däck nummer 2. Däck nummer 3. Kom igen nu Möller. Nej. Det var inget bra det där. Så mycket mer på det andra. Det går 2 varv. Startgas är bra till allt. Kör nu Möller. Nej, det var helt lagom. Det var ju asballt. Fan, så tryckte du på fel knapp. Jag har filmat allt. Däck nummer 4. Ordentligt nu. Nej, 3 är det nog igen. Eller något. Så jävla enkelt. Ja, du får åka till. Nu leker vi igen. Och inte förstöra ventilen denna gången alltså. Nej, det var för klent. Det där var ju för fan. Ni är amatörer ju. Patrik, kämpa nu allt va? Håll fälgen uppe lite. Men sakerna har en gående på. Det här är asballt. Så här gör ryssarna i Saudiarabien. Eller vad fan de är någonstans. Asballt! Höll ventilen nu. Ventilen höll med. Ryssarna